ska vi formellt börja. Så att jag ger ordet till Rickard. Varsågod, det ska bli jättespännande att höra vad du och ni har hållit på med inom Sjunde AP-fonden. Ordet är ditt. Tack så mycket. Jättetrevligt att få vara med på ert möte och berätta lite grann om det här fallet då med Google, där Sjunde AP-fonden då fick möjlighet att vinna över en av de här stora giganterna i ett fall som var ju då väldigt uppmärksammat både internationellt och framförallt i Sverige då. Det tror jag att det har att göra med att det har två dimensioner. Dels så är vi då ett väldigt teknikintresserat land och har anammat digital teknik och så vidare. Och då är Google givetvis ett stort namn, framförallt bland ungdomar tror jag, som också tycker att det är väldigt viktigt med att man har jämställdhet, att man bekämpar då sånt som det här var väldigt mycket då fokuserat kring, med sexuella trakasserier och så, och att man kan komma undan det. Jag kan börja lite grann med att också berätta vad AP7 är och vad Sjunde AP-fonden är. Vi är ju då en del av det pensionssystem vi har, där vi har dels en inkomstpensionsdel då som är den stora biten. Där går väl runt 85% av det vi sätter av per år in i det statliga pensionssystemet, går in i det som är inkomstpension. Det vill säga den är då baserad på att de som jobbar, de betalar in till de som har då gått i pension, och de som går i pension får en del som är då, eller ja, den är baserad på det arbetsliv man har haft då. Och den räknas upp kan man säga med en ränta som är ungefär som den reala tillväxten. Sen vid sidan av det har man då ett premiepensionssystem där man kan välja mellan ett antal privata alternativfonder, eller också kan man hamna i Sjunde AP-fonden. Och vi har då varit rätt framgångsrika under de här 20 åren som det här systemet har funnits, och då är fler och fler som har låtit bli att välja. Så AP7 är icke-valsalternativet, och mer än 50% av individerna befinner sig hos oss. Det har nu blivit ungefär 750 miljarder kronor, så vi är den största statliga pensionsfonden. Men det är en bakgrund om vad vi är, vilka vi är. Vi har en global portfölj som är investerad i 3000 aktier runt om i världen. Väl diversifierad. Och vi har dragit upp risken i den här genom att använda olika tekniker för det. Så vi har en hög risk, speciellt när man är ung, och sen så drar vi ner den när man blir äldre. Men det här att vi har 3000 innehav runt om i världen, det gör att vi har en hel del då aktier i typ Google. Om jag nu ska beskriva lite grann och börja med det här fallet då, så kan man väl säga att det började med att någon gång i, eller ja, exakt ska jag säga 25 oktober 2018, då så var det en artikel i New York Times som handlade om Google, och den handlade om att det hade varit ett antal, jag tror att det var 30-tal kvinnor som hade då hävdat
att det var sexuella trakasserier och diskriminering mot dem. Och det här var väldigt starka uppgifter. Och man fokuserade på ett antal individer som då efter en intern utredning hade om sexuella trakasserier hade fått rätt stora belopp ett utköp helt enkelt av dem. Och vi hade vid den tidpunkten ungefär 750 miljoner dollar i värde i då det bolag som Google så att säga finns på börsen med, som heter Alphabet. Och vi fick jag ska säga, dels reagerade vi ju på det här när vi hörde det, och dels fick vi en del frågor på ska ni inte göra någonting åt det här, är ni stora aktieägare i det här, och det var väl det kanske mycket från svensk press då. Och det hade nog att göra med just den bakgrunden jag sa, att det här är ett speciellt intressant bolag i Sverige då, och de här ingredienserna var ju någonting som man då stötte till då. De här individerna, de hette ju Rubin och Changal, som hade då fått det här utköpet, de stod ju givetvis i fokus. Vi förde då en diskussion med en advokatfirma i USA som vi har jobbat med i 15 år runt någonting som då kallas litigation, det vill säga att man går till domstol i vissa speciella fall. Och det har vi gjort under många, många år då. Och jag har varit personligen väldigt inblandad i de här. Och jag ska återkomma lite till vad en litigation är och hur det passar in så att säga i vår totala ägarstyrningsmodell. Men låt mig fortsätta lite med fallet här först då. Gick våran advokatfirma då, KTMC heter de, som jag jobbar med längre då. De sa att här kan man då göra någonting, kräva någonting som heter books and records request. Det vill säga att man ber att få, och det är enligt lag då i Delaware som är ett säte då för finansindustrin i USA. Och enligt de lagarna, där är det väldigt många av den här typen av fall som tas upp i domstol då. Och där kan en aktieägare begära en sån här books and records, det vill säga att man går in och får material, man kan få tillgång till material som är inte officiellt egentligen, men om man har fått en sån här begäran accepterad, då kan man få ut dokument som är då inte officiella. Och det här fick vi okej för, och det gjordes en sån. Och det kom ju fram då att det här var sant. Man hade gjort ett sånt här utköp av de här individerna. Det fanns ett antal andra ingredienser här som inte såg så bra ut. Och vi gjorde då en litigation demand, som man säger, att vi gick och bad att få ett antal personer, vi namngav ett antal personer, dels då Rubin och Changal, dels VD:n på det där på den tiden, Sundar Pichai, och VD:n för Alphabet också, Edward Page,
Och det fanns också två på hög nivå på HR-sidan som hade varit inblandade i det här, som inte då vi tyckte hade skött sitt jobb. Vi ställde ett antal frågor till styrelsen då om att man skulle reagera på det här och de anklagelser som vi hade gjort. Vi fick ingen respons på det här. Och vi väntade en månad på att få en reaktion då från de personerna från styrelsen. Och på den här litigation demand, som det heter då. Då. Så i mars 2019 då la vi in en civil complaint California State Court, där bolaget då har sin hemvist. Och vi namngav då de här sex individerna som jag pratade om. Och vi fick då reda på från domstolen, eller domstolen såg att det fanns ett antal, två andra som var aktieägare, som hade också då lagt in en stämning till domstolen. Och av effektivitetsskäl då så ville de att vi skulle koordinera våra aktiviteter, vilket vi gjorde. Och vi använde då den här stämningen som vi hade gjort mot de här sex individerna, och där vi hade ställt frågan inledningsvis mot styrelsen, som ett sätt att börja pressa fram en uppgörelse med bolaget, helt enkelt. Och det kom ju då att bli förhandlingar med bolaget. Det här deltog jag väldigt aktivt i själv då, via vår advokatfirma. Och då kan man säga att det här gick ju, som ni förstår, fram och tillbaka. Hur mycket skulle de gå med på kontra då vårat vapen, så att säga, att kunna trycka på att det hade gått till rättegång. Den här förlikningen som vi till slut gick med på eller fick, tycker jag då var väldigt framgångsrik. Bolaget gick långt, och jag tror att det berodde på att man förstod att hamna i domstol för den här typen av företeelse i ett sådant stort bolag, ja, det skulle givetvis skada varumärket rätt kraftfullt. Men det man gick med på var då att förebygga missförhållandena och då sätta i sjön ett omfattande program som nu genomförs för att förebygga och ta itu med sexuella trakasserier, och här ska löpa då på en stipulerad femårsperiod. Och man ska förhindra då felaktiga ersättningar till anställda, inklusive ledande befattningshavare, som i det här fallet då utreds för sexuella trakasserier. Och de ska inte kunna åtnjuta förmånliga uppgörelser i samband med ett avsked, vilket de här två personerna då hade gjort. Så det här finns det ju då avtal och skriftliga bekräftelser på då. Sen, och det tycker jag är kanske ännu viktigare, att man inrättade då ett råd för mångfald, Advisory Council, som det heter då på engelska. Och
Det är då för mångfald, rättvisa och inkludering med flera externa experter för att övervaka företagets ansträngningar under den här femårsperioden att förebygga den här typen av missförhållandet. Och sen har man en koppling också, så styrelsen är det här rådet rapporterar till styrelsen, så styrelsen övervakar företagskultur och regelefterlevnad. Och det finns då en kommitté till och med i styrelsen som kommer övervaka att ledningen verkligen tar sig an det här på det sätt som vi har kommit överens och med hjälp av den här Advisory Council. Och sen finns det då ett finansåtagande som det också har skrivits rätt mycket om på $310 miljoner. Det är ju nästan 3 miljarder kronor under en 10-årsperiod för att då stödja det som vi har kommit överens om med bolaget. Så det här är då i lite mer detalj hur det här fallet utvecklades och den framgång som jag då ändå tycker att vi hade runt det här. Om vi går över till då, vad är en litigation och varför använder AP7 det och varför har vi då varit så aktiva i det här, för jag tror att i Sverige är vi definitivt den som har varit mest aktiv i den här typen av då rättsfall. Men vi har även internationellt fått en status för att vara aktiv i det här. Då kan man säga så här, anglosaxisk lag framförallt då amerikansk lag, det möjliggör den här typen av rättsprocesser, litigation som det heter. En litigation är alltså att man stämmer helt enkelt som aktieägare ett bolag som man är investerad i. Och då ska det ju vara, och det här är givetvis då, som ni förstår, Amerika är ju en marknad där Man stämmer varandra hit och dit på ett helt annat sätt än vad vi gör i Europa. Även Storbritannien då, som har anglosaxisk lag, har inte den här traditionen. Men det har man ju då i USA. Och att då det här lämpar sig så bra för en investerare av våran typ, det är att vi som statlig fond kan inte gå in i en rättsprocess där det finns en osäkerhet kring utfallet, både ekonomiskt och på andra sätt, som gör att vi sätter, i det här fallet, våra sparares pengar till risk. Finansiellt, om vi skulle förlora då. Och i de här fallen i USA, där får man jobba med success fee. Det vill säga att vi, mot vår advokatfirma, när de kommer då med ett fall, och det är så det funkar, de monitorerar hela våran portfölj, amerikanska portfölj, och så kommer de till oss och säger att här har vi då ett fall som vi tycker att ni ska engagera er i. Då kan vi säga ja, men okej, då får ni göra det. Ni tar den finansiella risken för att det här inte blir framgångsrikt, och om det blir framgångsrikt, då betalar vi er en ersättning. Och den regleras alltid via domstol. Så att den summa det här advokatfirman får är ingenting som de bara säger att det här ska vi ha. Utan det är någonting som domstolen då har i efterhand gått med på. Vilket också då är en trygghet att det här inte rusar iväg. Sen kan jag säga att de går inte lottlösa ur den här typen av processer. Så det är en bra peng som de får. Men å andra sidan ska det ställas då mot den hjälp vi får.
Och då fungerar det så att advokatfirman kommer till oss och säger: här har det här bolaget gjort det här och här. Det har påverkat er aktiekurs. Aktiekursen har gått ner. Ni har under den här perioden, som man då kallar class period, förlorat så här och så här mycket pengar. Vi tycker att, eller ni är en av dem som har förlorat mest pengar som aktieägare. Och då finns det ju oftast tusentals aktieägare i ett bolag under den perioden. Och så säger de att vi tycker att ni ska bli lead plaintiff. Försöka bli lead plaintiff. Och det är alltså huvudkärande, kan man säga då. Ibland och ofta så partar vi upp då med en annan aktieägare som också då har förlorat mycket. Så man, som grupp då, om man är två eller tre stycken, har förlorat bland de som har förlorat mest i bolaget på den händelsen som man hävdar har förekommit. Och så går man till domstolen och säger att nej, men vi vill vara nu huvudkärande lead plaintiff i den här processen och alla aktieägares vägnar. Och då är det ju en grupptalan, a class action, där gruppen är alla som var aktieägare under den här perioden när det här inträffade. Och så säger domstolen: nej, men vi tycker att ni är en god representant för den här gruppen. Ni får det här uppdraget, och så driver man den processen. Och då kan man fråga sig, ja, varför gör man det? För man, ekonomiskt kommer man inte få mer pengar än någon av de andra i klassen. Så det finns en free rider problem här. Man kan sitta kvar och få lika mycket pengar vid en uppgörelse. För det här går oftast till uppgörelser och inte till domstol. Domstol är ju det som liksom... vi hotar bolaget med, men som i all amerikansk rättsprincip så är det, eller i praktisk rättsordning så blir det en uppgörelse på ett eller annat sätt. Ja, vi går in i det här för att vi tycker att det här är väldigt viktigt för oss att tala om för bolagen att här har ni gjort fel. Här vill vi ha rätt och räfsa ting. Pengar får man ju oftast i den här settlement givetvis. Och det är viktigt. Men de fall som vi är inne i är, som vi överhuvudtaget då går in i, de är av den arten att vi tycker att det är viktigt att säga ifrån som aktieägare att det här är inte okej. Okay. Så det är anledningen till att vi använder det här och att vi då frontar så att säga som lead plaintiff. Och vi lägger ju ner en del resurser, men vi kan aldrig ekonomiskt få betala några pengar. Allting står då den här advokatfirman för i som jag sa, i typen finansiell risk. Det jag lägger ner, och det är oftast jag som då blir kallad till USA och blir förhörd under ed. Oftast en dag sitter man och blir pressad av motpartens advokater. Och det liksom är den tid jag får lägga ner, och den är rätt begränsad. Och jag har gjort ett 15-tal sådana här förhör, så att man blir till slut rätt rutinerad på det också, så att det är inte så mycket förberedelsetid. Men man är väl i New York, oftast är det på ett advokatkontor i New York. Man sitter och förbereder sig ett par dagar, man har en dags förhör och sen är det resorna fram och tillbaks. Men det får jag också ersättning för i efterhand ekonomiskt i den här processen. Om vi då går över till varför, eller hur passar det här in då i vår totala ägarstyrningsmodell och vårt hållbarhetsarbete som vi då kallar det idag. Det är ju ett modeord det här med hållbarhet och hållbarhetsarbete. AP7 har hållit på med det här. Jag har ju varit på fonden först som vice vd i 10 år, och nu har jag varit vd i snart 11 år. Och vi har ju varit
en av de som har legat i framkanten under alla de här 20 åren i vårt hållbarhetsarbete. Och det är så väldigt glädjande att se hur det här då äntligen sköljer som en ström genom hela både den finansiella världen men nu också i företagsvärlden på ett sätt som är jättebra. Och det är klart att vi måste vara helspänn höll jag på att säga för att hela tiden utveckla våra processer. I början för 20 år sedan då hade vi en svartlistningsförfarande där vi mot internationella konventioner screenade våran portfölj, de bolag som bröt mot internationella konventioner, och då pratar vi om FN-konventioner, ILO-konventioner på arbetsrätt och ett antal andra konventioner som Sverige har skrivit under. Det var på den tiden 141 stycken tror jag. Och då hade man brytit mot någon av de här, det kan vara mänskliga rättigheter, det kan vara miljöbrott eller vad det nu är. Idag är det även då Parisavtalet som finns med som uteslutningsgrund givetvis då. Och då hade vi ett 50-tal bolag utslutna på det här sättet. Vi tror inte på utesluta branscher till exempel, vilket man gör i många andra delar av finansindustrin. Vi tror på att använda den svarta listan som ett verktyg i vår ägarstyrning. Vår ägarstyrning den syftar till att få bolagen att förändra sitt beteende. Vi vill vara ägare. Vi har en portfölj av 3000 bolag som vi vill behålla för tid och evigt. Vi är ju en långsiktig placerare. Vi placerar på 30, 40, 50 år. Och då vill vi att de bolag vi är förhåller sig till hållbarhetsaspekter på ett sätt som är rätt och riktigt. Gör man inte det, då vill vi forma och förändra sig. Och då använder vi 4 verktyg för det. Det ena är då svartlistningen som är en name and shame. Är man på vår svarta lista, då är man offentliggjord som en buse. Och det vill inte företag. Och tala om det här som jag sa med Google och varumärke, utan då är det obehagligt. Då har vi sedan länge ofta inlett en dialog med bolag som då finns på någon slag av varningslista, att det här är det saker som händer. Så vi har ett dialogförfarande och med ett 200 bolag ungefär på kontinuerlig basis, där vi säger att men det här borde ni tänka på, det här i och för sig inte uteslutningsgrund, men vi tycker att ni bör ändra det. Går det då fram till att vi är utesluten, då fortsätter vi att prata med det bolaget och säga att ja, nu kan inte vi investera i er, och det tycker vi är tråkigt, men om ni gör det här och det här, då kan ni komma tillbaks som ett investeringsobjekt. Och det händer rätt ofta. Så svarta listan, dialoger, och sen röstar vi på alla våra 3000 bolag på bolagsstämmer utifrån OECDs riktlinjer för ägarstyrning och våra egna så att säga, modeller där vi har speciella frågor som är speciellt viktiga för oss. Givetvis då runt ersättningar, styrelsens oberoende, eller ja just det, styrelsens oberoende. Vi kan ha sådana saker som har med miljö, klimat att göra och andra saker. Så röstningen är en väldigt viktig bit i det här, så den tredje komponenten. Och den fjärde komponenten är då den här typen av class actions. Och där brukar jag säga att vi kan till och med gå till domstol mot ett bolag som beter sig dåligt. Och då blir vi en watchdog så att säga. Så att alla de här 4 ägarstyrningsinstrumenten använder vi mot bolagen för att få dem att ändra beteende. Och Google är ju ett typiskt gott exempel på ett bolag då som förändrar sitt beteende. I det här fallet så fanns det ju inga direkta pekuniära
fördelar för oss. Men det fanns ju en pekuniär bit eller en finansiell bit där man har lovat lägga då de här 3 miljarderna för att stödja mångfald och arbete mot sexuella trakasserier. Ja, slutligen då, jag fick en halvtimme på mig och den har gått nu, så tänkte jag bara säga, jag har några andra fall då. Vi har ju haft 15-20-tal sådana här processer genom åren. Ett som var väldigt uppmärksammat också, och det är också ett av de här så kallade fangbolagen, det var Facebook. Facebook, det var för ett par, tre år sedan. Då hade Zuckerberg gått ut några år innan dess, han och hans fru, och sagt att nu ska vi starta en sån här fond, vi ska ge bort våra pengar till välgörenhet under vår livstid. Och det här var ju väldigt uppmärksammat och det var ju väldigt ädelt på alla sätt och vis. Men ska jag säga, man kan misstänka att han gjorde det också lite grann för sitt eget varumärke och bolagets varumärke. För det han glömde berätta, det var att han skulle ju då under en livstid sälja sina aktier i Facebook och ge bort de pengarna. Men han ville inte tappa kontrollen över bolaget, så han gjorde en omklassificering, eller han hade föreslagit en omklassificering. Och som styrelsen då, som inte var speciellt oberoende kan jag säga, den hade gått med på den. Och den innebar att man gick in med en C-aktie förutom A och B-aktier. Och så gjorde man då om hela aktiestrukturen. Och det skulle sluta med då att minoritetsägare så som vi och de flesta andra skulle förlora i runda slängar 80 miljarder på den här urvattningen av aktieägarvärdet i A- och B-aktierna. Eller i C-aktien relativt de A- och B-aktier som man hade. Det här sa vi, det här är inte okej. Vi gick in som ensam lead plaintiff för det här till domstolen i Delaware och sa att det här vill vi att han drar tillbaks. Annars så kommer vi då driva den här domstolsprocessen in i kaklet. Det slutade med att han en vecka innan jag var på väg då till domstolen i Delaware drog tillbaks hela förslaget. Och så där nådde vi också framgång. Vi har haft ett par andra, eller några andra som vi inblandade in nu. Qualcomm, ett känt bolag i San Diego som gör chip till mobiltelefonerna, och de har på ett väldigt tråkigt sätt gått in i branschen och haft price fixing på sina produkter på ett väldigt otrevligt sätt. Den processen håller på just nu, eller håller på ett par tre år. GE har gjort samma sak i sitt finansiella bolag med price fixing. Och sådana här saker tycker vi ska världsmarknaden funka, så måste det vara bra konkurrens. Så det är en sak som vi rätt ofta går in i den typen av processer. Nu är klockan 33 och jag tänkte sluta där och lämna öppet för frågor. Tack för det, Rickard. Jättespännande.